bakgrundsföreläsning, invigning här. Och sen kommer vi ha fika, bryta upp i mindre grupper där ni får lära er att redigera och hjälpa oss att vara en del i den här globala rörelsen som det faktiskt är. Så och UD och Wikimedias vägnar vill jag tacka Göteborgs universitet jättemycket för att vi får vara i de här fantastiska lokalerna. Och börja med att välkomna upp dekan Marie Demker. Välkommen! Så väldigt mycket. Jag heter alltså Marie Demker och jag är dekan på humanistisk fakultet. Det betyder att jag är i någon övergripande mening ansvarig för verksamheten här. Vi är omkring 600 anställda på fakulteten, lärare, forskare, administratörer. Och vi har plats för 3300 helårsstudenter varje år. Och det är ungefär ett 20-tal utbildningsprogram och ett 100-tal kurser som man då kan delta i när man finns på den här fakulteten. Och det här är ett alldeles nytt hus. Den här delen som vi står i just nu är alldeles ny. Men delar av, om man tittar lite bortåt, så är det ett äldre ombyggt hus. Och det här huset är verkligen alldeles nytt. För att vi fick det från Akademiska Hus den 1 december förra året. Och vi har inte riktigt bott in oss överallt ännu. Det är fortfarande ditten och datten som behöver åtgärdas. Huvuddelen av våra studenter här på humanistiska fakulteten är kvinnor. Och så är det på de flesta högskolor och universitetsutbildningar i Sverige. Samtidigt vet vi att väldigt många av de välutbildade unga kvinnor som kommer utifrån utbildningarna inte alltid kommer till sin rätt. I ett samhälle där man generellt sett kräver mer av kvinnor än man gör av män. För att säga att någon är kompetent. Kvinnor gör naturligtvis rätt i att utbilda sig. Men kvinnor behöver också synliggöra sin kompetens på olika sätt. Något som jag hoppas att den här dagen då ska sätta lite extra fokus på. Och då tänkte jag på en personlig anekdot som jag tänkte lite hastigt berätta för er. Jag disputerade 1993 i statsvetenskap här i Göteborg. På en annan fakultet än den här. Och då var jag den andra eller tredje kvinnan i Göteborg som disputerade i det ämnet. Och det var inte så vanligt att man pratade så mycket om sin kompetens. Men jag bestämde mig för att jag ville, när jag disputerade, skaffa en doktorsring. Som man köper hos juveleraren och mot ett examensbevis. Det hade man inte gjort tidigare. Många tyckte att det var lite töntigt att göra det. Men jag tyckte att det var väldigt viktigt att visa att kvinnor är kompetenta. Därför att i de manliga nätverk där jag befann mig och alla andra också befann sig, där visste man ju vem som var kompetent. Alldeles oavsett om man hade disputerat eller inte. Och en kvinna var ju aldrig riktigt lika kompetent som en man, oavsett om hon hade disputerat eller inte. Och därför är det väldigt viktigt, tror jag, att visa upp sin kompetens. Och idag är det fullständigt självklart för de kvinnor som disputerar i mitt ämne att man skaffar en doktorsring och markerar att man har uppnått det stadiet i sin utbildning. Så att kvinnors kompetens behöver lyftas och synliggöras. Och jag hoppas att det här nya huset som kommer invigas på riktigt den 24 april ska bli en plats där både män och kvinnor känner sig hemma. Där man kan utveckla sig själv och att man kan få ta del av kunskap och kompetens på olika nivåer. Och också hjälpa till att utveckla den gemensamma kunskapsmassan på lika villkor. Och alla de ämnen som ryms under det här taket tror jag ger enormt stora möjligheter för både kvinnor och män att bli kunniga, kompetenta, synliggjorda och bidra till samhällsutvecklingen på alla tänkbara sätt. Så att jag vill tacka för att ni vill vara här idag och så här, på det sättet bidra till vårt arbete med att öka kunskap, synlighet och kompetens. Framförallt idag just för kvinnor. Tack. Tack så hemskt mycket. Jag tycker alltid det känns glädjande att höra att utvecklingen går framåt på många olika sätt sedan 93 och sedan tidigare också. Jag heter Lina och för 4 år sedan ganska precis så såg jag en liten rapport. Jag jobbar på Utrikesdepartementet med kommunikationsfrågor just nu. Jag såg en rapport från vår ambassad i Indien
som skrev så här: vi har anordnat en skrivstuga för att öka representationen av kvinnor på internet i Indien. För att på Wikipedia, som är världens största digitala uppslagsverk, så är det bara 4% av artiklarna som handlar om kvinnor. Och det tyckte vi inte alls var bra. Så när Feminism in India kom till oss så tänkte vi att vi gör det här projektet. Så läste jag det liksom i en bisats i en rapport, för att UD bygger på att ambassaderna rapporterar in vad vi ser, vi hör vi ute i världen. Och jag bara kände så här: herregud, 4% i Indien, och vad är Wikipedia, hur funkar det här, och skulle vi kunna göra någonting? Kan vi använda alla våra ambassader där ute i vårt samlade jämställdhetsarbete och göra någonting tillsammans? Varpå jag då kontaktade Johns kollega Sara, och sen dess har vi haft ett fantastiskt samarbete i det som kallas för Wikigap. Jag tänkte börja med att visa en liten film som berättar vad det är för någonting som vi ska göra här idag. Som testade det här innan jag hyllade det här nya huset, för jag var så här: det är helt otroligt, det har aldrig funkat direkt någonsin. We live in a time of unparalleled information wealth. Never before have so many had access to so much knowledge. But it doesn't always represent the true picture of the world. The world's largest encyclopedia, Wikipedia, edited almost entirely by men. Men who write about other men. 9 out of 10 editors are men. Just 20% of biographies are about women. We can change this together. Let's make Wikipedia a place for everyone. Written by everyone. Den dåvarande utrikesministern något som kallas för feministisk utrikespolitik. Egentligen väldigt enkelt. Det handlar om de tre R:en. Att öka kvinnors representation, se till att de synliggörs, precis som vi har hört här. Resurser, och se till att deras rättigheter efterföljs. Och det här har nu sedan 2014 integrerats i hela UDs arbete. Vi har också en feministisk regering, och jämställdhetsfrågorna är förstås något som vi jobbar otroligt mycket med även på hemmaplan. Som några kanske minns så var det många som skrattade, fnissade åt det här initiativet, tyckte att det var fjantigt. Hur kan feminism på något sätt bidra till en säkrare värld? Men vi har hela tiden stått upp för våra principer, och vi ser idag att det lönar sig. Flera andra länder har gått i våra fotspår. Kan nämna Kanada, Frankrike, Luxemburg, Spanien, Mexiko, Malaysia, några exempel. Så nu är det inte så många som skrattar längre, utan fler och fler undrar: men hur har ni gjort? För fler och fler förstår att jämställdhet inte bara är rätt, utan det leder också till säkrare, fredligare och mer hållbara samhällen. Så det här frågan, jämställdhetsfrågan, jobbar ju Utrikesdepartementet med globalt på många olika sätt. Och Wikigap är ett sätt för oss att göra det. Jag berättade om starten i Indien. Och sedan dess så har vi tillsammans med Wikimedia, som också är en global rörelse som ni kommer få höra om alldeles strax, anordnat sådana här skrivstugor som den som ni ska vara med i nu i över 60 länder. Vi tror att vi har samlat mellan 2500 till 3000 volontärer, men det är svårt att veta, för vi vet inte exakt hur många event som har samlat exakt hur många. Vi håller inte koll på det på det sättet. Men vi vet att den här satsningen har gett upphov till 35 000 nya eller utökade artiklar på fler än 30 språk, som har visats över 160 miljoner gånger.
Så jag vill tacka er för att ni tar er tiden och är med oss i det här. Det är så otroligt viktigt. Och jag vill att ni tänker på den flicka i valfritt land som nu kan söka på kemist eller fysiker och få upp en rad, eller historiker som det vi ska prata om, och få upp en rad kvinnor som har gjort detta före henne. Att synliggöra att det är möjligt är en viktig del för att få unga kvinnor och flickor att känna att de kan och de har kapacitet, och det ska vara så. Den här feministiska utrikespolitiken fortsätter med full kraft, trots att det inte längre är Ann Linde som är, eller Margot Wallström som är utrikesminister, utan Ann Linde. Och hon har spelat in ett litet meddelande till er här idag som jag tänkte visa som avslutning innan jag lämnar ordet till kollegorna och vännerna på Wikimedia. Det är på engelska just därför att idag så sker det också skrivstugor precis som den här i massa andra olika länder. Jag kan nämna Hongkong, Kazakstan, Sudan, New York, Minsk. Så att ni kan också se att det är ett enormt spann både i geografi och kulturellt som vi är extra glada över att ha kunnat bidra till. Jag jobbar också med demokratifrågan, det är ett helt annat ämne, det går också tillbaka på många platser. Men där vi ibland känner att det är svårt att driva demokrati kan man ibland driva jämställdhet. Representation, rättigheter, resurser och förstås delaktighet i våra ledord. Och det som gör att vi engagerar oss i det här projektet. Så nu, några ord från vår utrikesminister Ann Linde. For a third year in a row we are hosting Wikigap all around the world to improve gender equality on the internet. We are doing this by increasing the number of articles about women on Wikipedia, one of the top 10 most visited websites in the world. Wikigap is about improving the visibility of women who have made important contributions in different fields, who can be role models, who can inspire others. It's about creating a more fruitful picture of our world. When women's contributions are invisible, gender equality and democracy are undermined. That's why Sweden is continuing the Wikigap initiative. Thanks to the enormous engagement of writers all around the world, we have created real change. 35,000 new and expanded articles that have been viewed more than 160 million times. Thank you for all your work. Together, we're creating a more gender-equal internet and a more gender-equal world. Så där, med de orden, varsågod John Andersson och Sofie Jansson från Wikimedia Sverige. Mitt namn är John Andersson och jag är verksamhetschef på Wikimedia Sverige. Jag har jobbat med Wikimedia-plattformarna i 14 års tid, 8 år som heltidsanställd, före det 6 år som volontär. De sista 2 åren har jag jobbat som verksamhetschef här i Sverige. Det har varit en otroligt spännande utveckling och jag ska berätta lite grann om vår föreningsarbete och vad vi håller på med. Jag kommer också berätta en del om varför vi har engagerat oss i Wikigap. Men innan jag går in på det så tänkte jag be Sofie här berätta lite grann om våra plattformar och hur man kan engagera sig som volontär. Sofie sitter i vår styrelse med en helt baserad volontär och är också en av initiativtagarna på en rad spännande projekt här i Göteborg och i Sverige. Sofie, jag kan ta lite grann i först om... Ja, men sagt, vi är en ideell förening, allmännyttigt då. Vi har arbetat med att stödja Wikipedia och de andra Wikimedia-plattformarna sedan 2007. Och vår förening finns till för att ge folk tillgång till fri kunskap. Fri kunskap i bred bemärkelse. Wikipedia är en av de plattformar vi använder för att nå ut. Det är de mest kända. Alla känner till Wikipedia i stort sett. Vi har närmare 90% av alla som är online använder Wikipedia i Sverige. Väldigt få känner till Wikimedia som är organisationen bakom. Det kommer sig från att vi föreningarna kom till för att online-gemenskapen kände ett behov av att organisera sig
för att helt enkelt kunna jobba enklare med olika partners som utbildningsdepartementet, med olika museer, med olika utbildningsinstitutioner som Göteborgs universitet och annat, för att egentligen hitta samarbetsformerna så vi kunde tillgängliggöra material från de här andra partnersna, alltså att de har digitaliserat sina samlingar eller forskningsresultatet och kommit ut med det, eller att de helt enkelt har sina experter eller sina studenter som kommer att aktivt bidra till plattformarna. Det är väldigt svårt att göra som enskild volontär. Det är dessa enklare som förening för den här juridiska personen. Så tack vare det så kom egentligen Wikimedia Sverige långt efter Wikipedia. Så Wikipedia var redan väletablerat. Men vi finns här som stödförening. Det är en del att bygga upp rörelsen, att få en ökad mångfald, att få bättre plattformar som är mer lätta att använda, som är mer tillgängliga för folk. Utöver det här partnerskapet som är så viktigt för oss. Vi skulle särskilt så vilja såklart lyfta fram det här med att hur man kan indela gemenskapen. Vi har ett pågående arbete över hela Sverige med att ordna aktiviteter, evenemang, sätt för folk att komma in i vår rörelse. Och Wikigap är ett fantastiskt exempel för det, som inte bara är inom Sveriges gräns utan här i hela världen. Och det är den här Sofie. Berätta lite grann vad vi håller på med här. Ja, och då börjar vi med att dyka ner ifrån världen ner till Göteborg och bara säga lite att här i Göteborg så håller vi volontärer på och ordnar skrivstugor på tema kvinnor och litteratur varje tisdag i Göteborgs litteraturhus som vem som helst kan få komma och ta del av och vara med på. Och på måndagar, första måndagen i varje månad, då har vi fika, vikefika på ett fik i närheten av Kungsportplatsen där det också alla är välkomna att dyka upp, ställa frågor, få hjälp. Och ibland så ordnar vi även fotosafari för de som vill bidra med bilder till Wikipedia. Och man kan läsa mer om det här och även fler träffar på vikefika.se om man är nyfiken. I Sverige så använder fler än 9 av 10 av alla studenter, tack John. Trycka på fel knapp. Så många, 90% av alla studenter använder Wikipedia. Det blir att för universitet runt om i Sverige så har Wikipedia blivit en ovärderlig resurs. På Wikipedia så kan man, som alla vet, ta reda på grunderna i ett ämne och få en god överblick och även hitta källor som man kan gå vidare till och även använda sig utav. Och därtill så har man möjligheten att själv redigera om man hittar något som är fel eller någonting som man vill utöka. Och Wikipedia, det är det fria uppslagsverket och en av världens 10 mest besökta webbplatser. 500 000 000 människor besöker 20 miljarder sidor varje månad. Och innehållet och den redaktionella processen, den drivs av ideella krafter. Det är ett arbete som är transparent och sker helt öppet. Wikipedias vision lyder: tänk dig en värld där alla har fri tillgång till mänsklighetens samlade kunskap. Det är det vi gör. Jag får nästan gåshud när jag säger det varje gång. Och det är det som motiverar och driver Wikipedia och Wikimedia-rörelsen framåt. Men kunskapsprojektet Wikipedia, det är aldrig färdigt. Och som ni ser så saknas det pusselbitar här uppe i Globen. Och jag ser de här saknade pusselbitarna som en inbjudan att här så finns det en möjlighet för dig att vara del i någonting större och bidra till att fylla luckor, att höja kvaliteten och att stävja skevheter. Och luckorna, de fylls i av frivilliga skribenter och de kallas för Wikipedias gemenskap. Alla är välkomna att delta, men vi vet att det är endast en del som gör det. Det är gemenskapen som är gemensamt och tillsammans avgör vad som ska finnas på Wikipedia. Och de gemensamma reglerna, de finns för att gemenskapen ska kunna fungera och jobba åt samma håll. Så att Wikipedia är fritt, det betyder inte att det inte är fritt. Det betyder inte att det är fritt ifrån ramar och regelverk. Men det är vi som redigerar på Wikipedia som gemensamt skapar de här reglerna. Och vi kommer idag under Wikigap och praktiskt få vara med om hur Wikipedia fungerar. En av de grundförutsättningarna för att Wikipedia ska fungera, det är fria licenser. De här licenserna säkerställer att du och jag
kan ge andra tillstånd att göra bearbetningar, sprida och återanvända det som vi skapar. Att kunna dela kunskap med andra, det är en förmån som är både rolig och berikande. Det möjliggör även samarbete och samverkan över både tid och rum. Och det är en förutsättning för att ett globalt digitalt projekt som detta ska fungera. Och det som vi skapar under Wikigap, det blir en del av den här delade kunskapen. Hör ni mig bra med den här? Ja, som vi har hört så saknar vi såklart en hel del artiklar om kvinnor. Det är bättre på svenskspråkiga Wikipedia än på hindi Wikipedia med runt 18%, men det är fortfarande en väldigt stor skillnad. Så vi har inte bara artiklar om kvinnor på Wikipedia, vi har också en skevhet när det handlar om de som bidrar på Wikipedia. Vi har få personer som identifierar som kvinnor eller som något annat. Och Wikimedia-rörelsen har varit medvetna om de här problemen i många år. Vi har arbetat aktivt med det här. Vi tycker ju att i grunden är det så fruktansvärt viktigt att alla ska ha lika rätt till fri kunskap. Och att informationen ska vara likvärdig, att den ska vara trovärdig och tillgänglig. Och det här behovet av att den också ska vara jämlik och jämställd, det blir bara viktigt. Och det är något som vi har fått en allt större medvetenhet och lägger allt mer resurser på i vår rörelse. Inte bara här i Sverige utan också globalt. Och som sagt, det här med Wikigap, det är ju... Vi är så värd i linjen, därför har jag sett som oerhört stort intresse från vår gemenskap idag. Grundidén är just på Wikipedia att alla ska kunna delta och att ju fler perspektiv som kommer att bli representerade på plattformen, desto bättre blir materialet. Det är sån här, det är sån crowdsourcing handlar om att många veckor små alla bidrar med sin kunskap tillsammans skapar vi den här otroliga resursen. Vi vill förstås nå så snabbt som möjligt. Alltså vi vill ha så bred grupp som bidrar så fort som möjligt. Och den här organiska tillväxten som vi har haft så här långt, den fortsätter att vara central. Men vi ser också ett stort behov att göra punktinsatser för att förbättra läget. Vi behöver fler personer som engagerar sig vid olika bakgrunder och som ser att det finns en plats för dem på våra plattformar. Så viktiga initiativet då, det lyfter fram just de här problemen med bristande representation. Det är otroligt viktigt att vi synliggör det här. Och vi vill ju att fler ska engagera sig att hitta en lösning på problemet. Vi i Wikimedia-rörelsen är väldigt transparenta och när vi upptäcker ett problem, en utmaning var framför oss, så själva grundidén är att engagera folk och att få fler folk att börja bidra. Så det är ett problem som vi vill berätta om det för att upplysa om att det här behöver åtgärdas tillsammans. Och om vi inte är transparenta om det här, tänker vi, ja, men då kommer det aldrig lösa sig. Då kommer vi att fortsätta vara då problemet när det belastar oss. Så för mig är det självklart att när vi har vetat om den här utmaningen så behöver vi hitta lösningar, vi behöver jobba tillsammans, vi behöver engagera så många som möjligt i det här arbetet. Och Wikigap, det är ju en jätteviktig pusselbit här. Vi har haft konferenser om mångfaldsarbete, vi utvecklar en talsyntes för att det ska vara lättare att ta tillvara på materialet för de som inte kan läsa. Vi har massor av olika projekt, men Wikigap är en central pusselbit, det är så mycket personer som kommer in och engagerar sig. Och vi har sett framförallt det här är extra värdefullt när det kommer till länder där det inte finns de resurser som behövs för att kunna anordna en man som det här på egen hand. När volontärerna kanske saknar tillgång till fast internet, de saknar tillgång till säkra lokaler, de kanske inte har tillgång till referenslitteratur. Här är ju en perfekt koppling mot ambassader och konsulat, svenska ambassader och konsulat över hela världen. De har ju tillgång till det här, de har en säker plats, tillgång till internet, tillgång till datorer, tillgång till referenslitteratur. Så att vi har ju kunnat ha de här häftiga evenemangen i Sydsudan, i Demokratiska republiken Kongo, i Afghanistan, där det kanske inte sker så mycket aktiviteter annars för att det helt enkelt inte är säkert för det. Och inte nog med att det här är en säker plats att hålla till på. Genom samarbete så har vi alltid sett till att det finns en lokal Wikimedia-förening, en svensk ambassad och konsulat, och en tredje part som är antingen akademi eller som är civilsamhälle. Så att de får också samman och bygga upp ett nätverk. Så att lokalt så kommer det en stark rörelse ur det hela. De fortsätter jobba tillsammans. Och det som vi har sett är att vi har gjort valt det här på ett väldigt federalistiskt sätt, så att säga. Vi koordinerar, vi hjälper till och ger stöd här från Sverige. Men vi tar inte ledning, vi styr inte. Utan lokalt på de här olika ambassaderna, med den lokala Wikimedia-föreningen, med den lokala civilsamhället, det är de som hittar formerna för hur de vill genomföra aktiviteterna.
Och det visar sig att vi har tillhandahållit en toolkit, en verktygslåda med olika kommunikationsmaterial och olika sätt att jobba, förslag på aktiviteter och så vidare. Men så att säga, det är de som sätter ramarna själva. En av sakerna som jag lagt till utöver de här fysiska eventen för att binda samman det här lite mer, det är Wikigap Challenge. Och Wikigap Challenge, det handlar om att det är en online-tävling där du kan delta. När du skriver artiklar idag så kan du lägga till dem på den här tävlingssidan. Och då har du chansen att vinna en resa till Genève som sponsras av UN Human Rights och deras konferens för människorättsdagarna i juli. Så de sponsrar för en resa och boende för en vinnare va, i den här videon. Och vi har fått en lista med artiklar på kvinnor som jobbar med mänskliga rättigheter som de ser som extra prioriterat att de behöver få en synlighet på Wikipedia. Så ni får förbundet pengar och skriva på. Så kan man ta det taktiska där. Men det här är en del av långsiktigt förändringsarbete. Och vi ser att vi bygger upp en resurs här över tid. Ju fler som bidrar, ju fler som förbättrar, desto fler material har vi tillgång till. Vi lyfter fram de viktiga kvinnorna i historien, vi lyfter fram de viktiga kvinnorna som har lyft vårt samhälle framåt och tar bort den slöjan som har varit tidigare. Så med det skulle jag vilja tacka Utrikesdepartementet för det här fantastiska samarbetet som jag hoppas man fortsätter i många år framöver också. Det är jättespännande att se, vi har en del spännande diskussioner just om demokrati, hur vi kan koppla till det och andra möjligheter att hitta på tillsammans. Vi tackar också Göteborgs universitet så mycket för att ni har organiserat det så fint och bjudit in till vackra universitetet här. Och till er alla som har kommit hit för att delta. Det känns fantastiskt kul att vi är en så stor grupp. Och det kommer säkert vara väldigt kul då, tillsammans. Och så ska vi lämna över till Maria från SKBN, Svensk kvinnobiografisk lexikon. Maria kommer ju att berätta lite om vad SKBN är för någonting och så. Men vi skulle innan det vilja tacka från Wikimedia Sveriges sida just för att SKBN har släppt sitt material. Alltså artiklarna på Svensk kvinnobiografisk lexikon under fri licenser, vilket innebär att jag har kunnat tagit in de artiklarna på Wikipedia och gjort det som en del av den här stora gemensamma resursen. Och det tycker vi är en fantastisk gärning och oerhört värdefullt för att lyfta fram kvinnor i historien. En riktig kulturgärning. Många tack, och det tycker jag vi ska dela nästan faktiskt. Maria Sjöberg och är till vardags historiker och nu är det fest och då är jag ännu mer historiker. Jag representerar Svensk kvinnobiografisk lexikon som ju har delvis liknande bakgrund som Wikipedia men i en något blygsammare skala. Man kan ju inte säga, vad kan jag se det här? Man kan ju inte säga att ska jag trycka där? Nej. jag får trycka. Jag trycker. Jättebra. Vi har ju inte några 60-tal länder eller miljoner besök, men vi har ungefär 10 000 besök varje dag. Och i det här lexikonet, som inte bara är ett lexikon utan också en strukturerad databas, så finns idag ungefär 1200 kvinnor. Vi ska nå upp till 2000 det här året. Just idag, med anledning av dagens händelse, så finns det faktiskt också lite nya funktioner på den här portalen. Det vanliga, man går in och tittar på kvinnor A till Ö, så hittar man då kvinnor i alfabetisk ordning, de vi har lagt in. Vi har också artikelförfattare. De hittar man också i bokstavsordning och den där lilla siffran till höger om författarna talar om hur många artiklar man har skrivit. Så om du går till D och Demker så hittar du åtminstone en artikel. Och om vi går tillbaka till huvudsidan, där har vi om SKBL. Där kan man läsa vilka som jobbar i SKBL och vilka urvalskriterier vi har och alla möjliga överväganden. Och
Det är ju helt riktigt att det här är ju ett material som är helt fritt, men för så ska forskning vara, så blir den tillgängliggjord. Men det är ju också så att om man använder artiklarna så bör man ska enligt den här licensen också uppge författarnamnet. Längst ner på den här sidan, om ni inte har bekantat er med den förut, så kan man se, klicka på verksamhet, organisationer, orter och nyckelord. Och det är väldigt viktigt för ett material när det ska bli tillgängliggjort att det är taggat med vettiga nyckelord, så att man snabbt hittar alla sjuksköterskor till exempel, alla förskolelärare eller alla som bibliotekarierna på UB har klassificerat som pionjärer, och de är ungefär 300 i det här lexikonet. Jag ska också säga apropå det här med författare att på ett sätt så kan man säga att Svensk kvinnobiografisk lexikon har delvis en liknande bakgrund som Wikipedia. Vi vill synliggöra vad kvinnor har gjort. Men det är också så att det finns ju ett nationellt biografiskt lexikon, Svensk biografiskt lexikon, och där är kvinnorepresentationen ungefär 8%. Och om man tänker tillbaka drygt 100 år, när Sverige var ett av världens fattigare länder och också ett oerhört patriarkalt samhälle, så kan man ju tänka på den klassresan i ordets rätta bemärkelse som Sverige har gjort på drygt 100 år till att bli ett av världens mest jämställda länder, ett land som också kan ha en feministisk utrikespolitik. Att det hade inte kunnat ske utan att både kvinnors och mäns insatser hade, att man hade dragit nytta av det. Och det är alltså en viktig bakgrund till SKBL. Dagen till ära så finns det ju då lite nya saker, nya spännande saker som också öppnar våra ögon för hur man kan använda en sån här databas som det här är. Och om du klickar på kronologi så kan man genom att flytta på den här, just det, så kan man själv skapa en kronologi och få fram de kvinnor som var aktuella just de åren. Och det här är ju en sån här sak som vi har tänkt att det här blir toppen att göra i skolorna. Det brukar ju vara varje år runt den 8 mars, så brukar det alltid vara någon som skriver om hur dålig kvinnorepresentationen är i läromedlen. Men här har man en chans att kunna fylla på med det som saknas. Om du klickar på karta så är det också en ny funktion. Här om man klickar på upp i högra hörnet så ser du att det är en liten fyrkant. Där ja. Då kan man ha födelseorter, dödsorter, utbildningsorter och så vidare. Och så markerar man vad man vill söka på. Nu är det födelseorter lagt. Och om du sedan klickar på en gul cirkel, vilken som helst, där tittar där Göteborg. Så får man upp, när cirklarna blir gröna så kan man också, om du klickar på en grön där, så får du namnen på dem som, och ännu mer detaljerat. Och det här är alltså födelseorter, men här kan man alltså laborera med födelseorter och dödsorter och verksamhetsorter och så vidare. Och det är en ny funktion som vi hoppas ska kunna komma till användning. Den tredje nya funktionen, och det är här vi blir lite extra interaktiva idag. Den finns också presenterad analogt. Quiz. Här kan man testa sig vad man egentligen kan om kvinnors historia. Och den här talongen kan ni absolut förse er med. Jag kan skicka runt här så att ni... Jag ska bara hålla upp en. Den finns på både engelska och svenska, och det är också ett signum för SKBL att vi
nu ligger vi efter med översättningarna, men allt material översätts allt eftersom. Så att det också finns en engelsk version. För vi vill ju att utländsk forskning ska ta del av den här forskningsresursen som det ju förstås är. Och den här talongen, den kan man, det är en sån här QR-kod som man kör den i sin mobil, så landar man direkt på SKBL:s sida och då kan man göra 3 quizar. Det är ingen resa till Genève som första pris, men om man går till Kvinnsam så kan man få lite godis och sen dessutom så får man ju också veta resultaten i den här quizen och då kan man förvissa sig om att man har vunnit det bästa av allt, nämligen mer kunskap. Jag tror att du börjar klia era fingrar för att få sätta igång. Ni behöver lite inspiration till dagens skrivstuga. Så jag skulle vilja välkomna upp Gunilla Hermansson, professor i litteraturhistoriska här på universitetet. För att just kan man säga lite mer inspiration kring tematiken som är kvinnor i historien. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det har redan varit ganska många siffror. Och ibland så måste det ju sägas med siffror. Vissa sakförhållanden blir helt enkelt tydligast när vi använder siffror. Och siffran för dagen är ju förstås 4. Den siffran som visar oss missförhållandet mellan representationen av kvinnor och män på Wikipedia. Och det har fått mig att fundera på andra möjliga siffror. Siffran 1 till exempel. Jag måste erkänna att jag inte tidigare funderat jättemycket på siffran 1 i relation till litteraturhistoria som är mitt ämne. Men om vi definierar ettan som den äldsta kända författaren i världen så var det förstås inte Homeros, vem nu det var, utan vi behöver backa ytterligare cirka 1600 år till en kungadotter som levde för 4300 år sedan. En Heruanna kallade hon sig när hon blev utnämnd till högsta prästinna åt månguden Nanna i staden Ur i nuvarande Irak, som ett led i det akkadiska imperiebygget. En Heruanna skrev, lät skriva och eller tillskrevs en rad sumeriska hymner och dikter. Texter som har uppfattats som centrala i den mesopotamiska kulturen, bevarats genom olika avskrifter och återupptäckts genom arkeologiska utgrävningar i modern tid. Och det är lätt att förstå att hon har fascinerat feminister inom och utanför akademin. Inte bara för att hon var kvinna och först, kanske, men för det kraftfulla och ovanliga sättet som hon utnämner Inanna, kärlekens och krigets gudinna, till den mäktigaste av alla gudar. Till den som rymmer allt och kan skapa, förstöra och ombilda allt. Till exempel skapa en kvinna om till en man och en man till en kvinna. Och detta var alltså någon gång under 2300-talet före vår tidräkning. Det står inget om en Heruanna i de litteraturhistoriska grundböckerna som vi brukar använda i undervisningen. När hon kom in i mitt synfält så kände jag mig förvånad, lite skamsen. Men främst så väckte det en hunger, jag vill veta mer. Men jag plockade en ny siffra, 10. Fram till första världskriget översattes minst 10 gånger så många romaner av Emelie Flyger-Kallén jämfört med verk av Carl Jonas Love Almqvist. Under 1800-talet var Flyger-Kallén alltså 10 gånger så stor i utlandet som Almqvist med dessa mått mätt. Hon var faktiskt störst. Och tillsammans med Fredrika Bremer och Selma Lagerlöf
personifierade hon det som mina kollegor Yvonne Leffler, Åsa Arping och Jenny Bergemar har kunnat dokumentera som det första stora internationella genomslaget för svensk litteratur i utlandet från 1840-talet och fram. Jag behöver kanske inte nämna hur styrkeförhållandet mellan de manliga och de kvinnliga romanförfattarna ser ut i gängse litteraturhistorier. Det är en del av det större bekanta mönstret, utrangeringen av kvinnor från litteraturhistorien, som vi fortfarande kämpar med, trots alla år av feministisk forskning. Det är verkligen inte bara Wikipedia-volontärer som har ett jobb att göra. När vi vill förstå mer på djupet om hur detta hände så krävs förstås mer än siffror. Och där bakom finns sällan en medveten och entydig manlig komplott. Jag har sett fler exempel på manliga agenter under 1800-talet som bar fram kvinnliga författare med den ena handen och tryckte ner dem med den andra. Och bakom siffrorna ligger både kampen om utrymmet och prestigen och kampen om de kvinnor som det inte gick att mota bort. Det finns ett underbart Sappho-fragment som man brukar ge siffran 147. På svenska låter det: jag säger dig, man kommer att minnas oss i framtiden. Hon fick rätt. Men det viktiga är förstås inte bara att vi minns historiens kvinnor, men också hur vi minns dem. Vilka värderingar som deras bedrifter sorteras efter och vilka berättelser vi fogar in dem i. Sappho om någon är ett flagrant exempel på kampen om kvinnorna. Tänk på de olika sätt som kritiker genom historien har försökt att göra henne till något visst. Till exempel en kvinna i sina känslors våld som begick självmord när hon sveks av en man. Istället för, låt oss säga, en författare med en formidabel poetisk förmåga. Så vad är egentligen vårt behov av historiens kvinnor? Jag testar den sista siffran. 25. För ett par veckor sedan så satt jag av en slump i publiken på det 25:e Dead Ladies Show på ett konsthus i Berlin. Klubblokalen var fullpackad med uppmärksamma lyssnare, så vigde en kväll åt det som i annonsen beskrevs som en sexig seans med passionerade och inspirerande presentationer på tyska och engelska av glömda kvinnor som har gjort häpnadsväckande saker mot alla odds. Imponerande ikoner som levde turbulenta liv och efterlämnade ett odödligt arv åt oss alla. Igen fick det mig att fundera på vårt behov av döda kvinnor. En del handlar förstås om behovet vi alla kan ha av en historia att spegla oss i detta fall en hunger efter kvinnor bland historiens många stora och små män. Men att bara plocka fram kvinnorna kanske inte nödvändigtvis gör dem sexiga. Det krävs kanske det här att de agerade against all odds. Och en del av begäret efter de döda kvinnorna tror jag ligger i de här fängslande och spännande narrativ. Och i många fall är deras öden verkligt gripande och storslagna. Och varför inte bejaka och lyfta fram detta? Så länge vi kommer ihåg att kvinnor förstås inte är en samlad kategori. Kvinnor är inte bara kvinnor. Och vi behöver en differentierad historia om kvinnor lika väl som om män. En heroanna hade exempelvis inte oddsen emot sig. Även om den mesopotamiska skriftkulturen var manligt dominerad. Hon ingick i en samhällsstruktur där elitens kvinnor hade möjlighet att äga och förvalta förmögenheter och både skriva och agera från inflytelserika positioner inom palatsen och templen. Allas vårt behov av historiens kvinnor, tror jag, bottnar i vårt behov av historia. Punkt. Vi behöver varken en dåtid som är mer lik oss själva
eller en annan svart värld att rysa över. Det vi behöver är en mer rättvisande historia. Än där vi ser på hur både kvinnor och män faktiskt agerade. Till exempel skrev. Under vilka villkor och hur de samarbetade eller motarbetade varandra. Eller både och. Avslutningsvis så skulle jag vilja återvända till de här döda kvinnors klubb i Berlin. För just den här 25:e seansen inleddes av den amerikanska författaren och översättaren Saskia Vogel, som presenterade otippat nog den svenska modernisten Ruth Hillarp. Hur hade hon hittat Hillarp? Jo, hon googlade. Hon skrev ungefär Forgotten Swedish Eroticist i sökfältet och fick upp just Hillarp, berättade hon. Och det blev början på flera års arbete med hennes liv och verk. Sverige har nog fler och betydligt mer glömda kvinnliga författare än Hillarp, som har haft en sida på svenska Wikipedia i 12 år och på den engelska i 5. Men det är ändå här som siffran 4 blir intressant igen. Tänk om inga kvinnor hade poppat upp på en sån sökning. Vad gör det med vår verklighetsbild och vår bild av historien när första impulsen är att googla, men datan är full av luckor och därmed snedvriden? Så jag vill säga tack för att ni är här och gör en insats för att rubba på siffrorna. Tack så hemskt mycket, Gunilla, för otroligt insiktsfull och tankeväckande avrundning av denna introduktion. Och också tack förstås till alla andra som har varit uppe här. Maria, John, Marie. Precis, jag glömde ingen. Nu så är det dags att gå in i våra skrivstugor i själva övningen. Så jag skulle vilja lämna ordet tillbaka till Sofie som kan berätta lite hur det kommer att gå till. Ja, tack. Och först ska jag säga att det är kanske ingen här inne som vid det här laget har undvikit att lägga märke till själva temat för årets Wikigap, som är kvinnor i historien. Och på just det temat så kommer vi ha på avslutningen här inne sen utlottning av boken Svenska kvinnor historien glömde. Så är man med och bidrar på det här Wikigapet och gör redigeringar på Wikipedia, så kan man helt enkelt vinna den här boken. Och för att underlätta för oss lite grann kring den biten och även för att synliggöra på ytterligare ett sätt hur många saker som vi kommer att arbeta på idag, så vill vi att ni kommer att få det utav volontärerna på varje station, så vill vi att ni skriver upp på post-it-lappar de artiklar som ni är inne och redigerar i. Och vi ska börja med fika, men innan fikat så vill jag att alla ska liksom få en liten bild av vilka volontärerna är och vilka stationerna är. Vi kommer att ha 4 stationer. En station kommer att fokusera på att lägga till källor i artiklar som redan finns. Kan den eller de volontärerna som ska ansvara för den ställa er upp? Så att, vill man lägga till källor, då är det Per som ansvarar för det. Och det kommer att ske i nedre delen av den stora trappan. Om man istället vill jobba på att utöka, att skriva in mer information i artiklar som redan finns, då kommer det att ske i den övre delen av trappan. Kan den eller de volontärerna som har huvudansvaret för den stationen ställa sig upp? Yes! Bra! Har vi 2 stycken. Och sen i det inglasade rummet, inte på det här planet utan en bit högre upp, kommer stationen att översätta artiklar att vara. Kan ni som håller i det ställa er upp att översätta artiklar? Yes! Och på den rummet eller glasboxen som är närmast här, där kommer vi att fokusera på att skapa nya artiklar. Och där kommer jag att vara en av de som håller i, men vi har en till här i publiken som kan ställa sig upp. Så
som också kommer att ansvara där. Så, men om ni nu glömmer vem var det som höll i min, så kan ni också fråga någon av oss som har den här lila t-shirten på sig. Jag vill göra det här, vart ska jag gå? Så hjälper vi er. Men vi börjar med fika, och ta gärna fika och ta med er det då till den station som ni vill börja på. För det kan ju också vara så att man hinner besöka flera. Prova på flera olika sätt att förbättra Wikipedia på. Och framför allt så hoppas jag att vi kommer ha kul tillsammans de här timmarna som ligger framför oss. Så nu kör vi!